في شو بعمل في ايميل مالك شو هاي المدرسة اكثر امشي امشي زي ما انت ماشي بس Det var en dag som vi fick se en liten klipp från Palestina. En tjej och hennes kompis planterade ett olivträd. Då har jag tänkt väldigt mycket. Att de blev arresterade, hur jobbigt de måste ha det. Jag ser fram emot det verkligen. Det ska bli kul att se hur de har det. Man får liksom andra reflektioner och synvinklar. Och så.